Underbart. Ja. Jag får lov att presentera Edin Bakhtakharic. Vad ska man säga om dig då? Ja, men du är ju ackordionist. Hur är det med axeln? Axeln är bra. Axeln är bra. Du har spelat med Tummel, Pavel... Faela heter den, precis. Och Jiddisch Kapelle. Och numera är du huvudsak. Liksom, förutom att du har varit produktionsbolag i massa år. Management, skivbolag, festival. Ja. Så är allt nu det också, man gör själv så är du nu, som musiker. Nu är du konstnärlig ledare på Victoriateatern. Stämmer. Är det liksom Sveriges bästa scen, eller? Du frågar mig så svarar jag ja. Men det är ju konstnärerna du ska fråga. Ja, visst. Ja, men jag har hört rykten om att de gillar att vara hos er. Ja, men det är väl trevligt. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Du, hur många år har du varit på såna här mässor? Det är ganska många. Skulle nog tippa de senaste 20 åren. Efter mina studier på Musikhögskolan i Malmö. Så därefter när man börjar frilansa så börjar man titta sig runt omkring. Vart ska jag arbeta? Och då kom man in i mässor. Framförallt då var jag aktuell med Tummel och vi var ju på samtliga mässor. Sen 2020 skulle jag tippa. Så 24 år. Och sen var jag en av dem som alltid var den i bandet som tog hand om kontakten, bokade och så vidare. Men det gjorde jag ju inte för några pengar, utan det gör det som band. Så hade det gått några år och så då fick jag ju bara, men vänta lite. Det finns ju folk. Vi letar ju efter sådana som mig när vi är ute på mässorna. Man vill ju hitta en agent, man vill ju hitta management och så vidare. Och då bestämde jag mig, men då startade jag mitt egna och 2008 tror jag så startade jag Maestro Music och jag hittade faktiskt de alldeles första flyers från liksom när jag började. Jag kan skicka det runt så kan ni se hur det ser ut. Och då gjorde jag det stora misstaget 2009. Då var ju Womex i Köpenhamn nära. Du åkte fram och tillbaka? Ja, precis. Om man nu än gjorde det. Men det gjorde man. Några timmar fick man ju sova. Jag bokade ett monter. Det kostade jättemycket pengar. Jag tog ett eget monter. Men jag valde den vägen. Det var min plan. Jag ska synas nu. Nu ska det här upp. Problemet var att jag var alldeles för snäll. Så att alla de här musikerna som letar agenter, de kom ju till mig och ville att jag skulle representera dem. Så alla dagar gick ju på att jag träffade en massa människor som jag egentligen inte ville träffa. Jag ville ju sälja mitt. Så att jag var ju helt slut och var jättebesviken efter just det, liksom, det året. Men det som gjorde att bland alla dessa musiker så kom det några vänner som man hade träffat genom olika resor. Så var det en fiskare som sa till mig, du borde träffa min vän från Flowfish Records. Jag tänkte bara okej, han kommer vara där. Så jag slog en pling och så, jag borde träffa dig. Och så svarade han, ja men det är detsamma. Så träffades vi och då klickade så från 2010 så delade vi monten, halva kostnader. Redan där sparade jag pengar och sen att vi satte ihop våra marknader. Tysk, skivbolag, bokningsbolag, svensk. Dela monter, dubbelt upp. Och för er som har varit på Womex på de tidiga åren så minns ni att vi var ju alltid ensamma. Eller ensamma, vi hade ju ett monter. Och det gjorde också att planen var att fokusera på den här internationella marknaden. På Sverige visste man liksom, där behövde man ju inte liksom gå och jaga. Man visste exakt vart någonstans man skulle spela i Sverige. Och tack vare då Basti, tyska kompisen, så fick jag ju hans kontakter. Han fick ju mina naturligtvis. Och så byggde vi tillsammans större och större nätverk. Fram till 2015 där jag fick frågan att ta över Victoriateatern. Och då bestämde jag mig att nej men då kan inte jag
sitta på bägge stolarna. Så att Maestro Music Booking event avvecklades liksom då. Och även vårt samarbete. Så nu samarbetar han med Court Hay Bookings, också ett tidsbolag. Han förstod att liksom det här samarbetet mellan två skulle gynna honom. Så att han fortsatte den vägen. Men vi är fortfarande väldigt goda vänner. Och så vidare. Mm. Men när du var ute och sålde tummel, liksom, hur jobbade ni då? Var det liksom... Ja, men då var vi ju precis som Anna berättade. Liksom, hela bandet kunde aldrig åka, för det hade vi inte råd med. Men två, 3 stycken, beroende på liksom, bandsekonomi. Och ni hade också en plan, liksom, att nu ska vi åka hit varje år. Liksom. För nu har ju du varit varje år. Ja, planen var ju att åka dit varje år. Och sen har vi ju liksom bytt lite folk i bandet så att alla skulle få känna på det här att träffa människor. Men sen är inte alla i gänget anpassade för att träffa människor. Det handlar väldigt mycket om det där sociala. Det är liksom skapa en kontakt, prata, ta en drink och sen inte liksom direkt gå på, ja men vet du, jag har det här. Kan inte du? Så gör man inte, då är det big no. Utan skapa kontakt, håll kontakten under året. År 2, år 3, då händer det saker. Och du sa också att du hade haft väldigt mycket nytta av att du är så jäkla fotbollsintresserad så att du är liksom dum. Enormt mycket. Och jag älskar när folk kommer fram till mig och vill börja prata fotboll. För då liksom vilar hjärnan lite också. Ifrån det här, nu är jag det här bandet från, säg Spanien och vi vill gärna komma och spela eller så vidare. Utan man börjar snacka fotboll. Säg att det är Champions League eller vad som helst. Men då gör det också att jag minns den personen på ett helt annat sätt. När mejlet kommer så kan jag skriva, ja men hur har det gått för Malmö FF nu? Liksom? Grattis, ni vann guldet. Ja, tack, fint. Men då skapar vi någonting som gör att jag minns honom, han minns mig. Och nästa gång vi ses så kan vi också kanske börja prata fotboll. Men så kommer ju frågan, men vad gör du för något? Och så kommer det. Och människor fungerar ju så att har man fått en bra kontakt, man har lärt känna varandra, sen ska det naturligtvis vara bra saker. Det måste vara hög konstnärlig kvalitet på det. Men sen är det ju det på väldigt mycket också. Och varför välja just den personen? Ja, men då är det enklare för mig att välja att, nej men, han är ju så trevlig. Så egentligen när du gör anteckningar när du kommer hem så skriver du inte vad liksom... Jag gör aldrig anteckningar när jag kommer hem. Jag gör dem direkt där och då. Och då skriver du håller på Bayern München. Ja, typ. Ja. För det är ett tips för er som ska åka. Jag hade alltid en block varje gång jag tog ett visitkort. Tillbaka till min plats. Klistrade i blocket och skrev vad vi pratade om. För man träffar ju tusentals personer. Kommer aldrig komma ihåg vad alla har sagt. Så bara lite grann. Pup, så vet man. Och så sticker man ut i vimlet igen och så nästa sida. Och nu då när du är där som arrangör? Ja, det är en helt annan sak. Nu har jag ju bytt sida. Ja. Så hur mycket flashar du med ditt pass? Ja, men det är ju fusk nu. Du har varit med och sett vad jag gör. Men jag brukar ju naturligtvis dölja det lite grann. Och det är mestadels för att jag själv nu döljer passbrickan där det står vem jag är och vilka jag presenterar. Eftersom jag är arrangör och jag vill ge mig själv möjligheten att gå runt utan att bli dragen hela tiden. Så det är därför jag gör det. För jag vill kunna liksom bara se med mina egna ögon. Och vad skulle ditt råd, som både har varit musiker själv på sådana här situationer, varit bokningsbolag på sådana här situationer, skivbolag, men nu arrangör. Vad är ditt råd till en konstnär som ska försöka få möte med dig? Det finns ju en liksom vanlig lista vad man ska göra. Som Anna berättade så finns det en deltagarlista. När man anmäler sig, gå igenom den. Se vilka personer vill du träffa. Skicka ett mejl, be om ett möte. Det är inte säkert att de svarar. Till 99,9% kommer de inte svara. Kolla in vart de rör sig. Ut i vimlet. Träffa människor. Sälj inte på direkt.
Alltså, gå inte med din skiva och så vidare, utan börja snacka. Snacka kaffe, fotboll, väder, vad som helst. Kläder. Jag bokade ju ett gång en band som är helt fantastiska italienare. Han kom ju och bara, hey, you have the same shirt like me. Bara, sitter jag upp jättelång, liksom stilig. Så bara, ja, vi har ju samma skjorta, tänkte jag. Bra smak av mig. Liksom. Sen kom det efter ett tag. Ja, men då delade vi upp liksom, kontakterna. Han skickade sina videos. Fantastiskt band. Så det var det jätteenkelt för mig. Bara, välkommen. Så att skapa kontakter. Var inte på. För att om de frågar, självklart. Men var inte den första som... För oftast kommer de och säger, men vad gör du här? Och då får man ju berätta. Men var inte den första. Och sen ska man ju följa upp det. Man väntar lite. Och så följer man upp det. Jag skulle inte rekommendera att mejla. Jätteviktigt. Då kan de inte komma undan. Men då finns det något som heter telefon? Alltså? Ja, men klart. Okay. Fortfarande, jag hörde det nyss. Ja. Alla hörde. Men jag menar, det är fint med mejl. Men den nästa kontakten ni ska ta, ring. För då kan man inte komma undan. Om de väljer att svara. Beror på vem. Ja, jag skulle nog ändå ringt upp och frågat. Hej, det är jag. Är det okej att vi pratar? Faktiskt. SMS kan man också gömma sig. Det är just det här att man inte ska ge möjligheten att personen i fråga ska liksom inte svara. Utan man ringer upp och ser den. Det passar inte nu. Ja, då ber man om ursäkt och så frågar man när passar det. Jag brukar alltid inleda oavsett vem jag ringer till och fråga så här. Stör jag? Är det okej att vi så? Då får de en möjlighet att säga att nej, men jag är upptagen nu. För folk är så ovana med att prata i telefon. Så att de svarar i väldigt konstiga situationer också. Fast det beror på vad... Alltså, nu pratar vi i Sverige. Här är man ju lite rädd att prata i telefon. Och ringa. Men pratar vi liksom den internationella marknaden. Folk pratar med varandra. Tänk på det. Om jag är artisten, då skulle jag inte börja prata pengar direkt. Utan då låter jag just den frågan komma från arrangören. Det kan ju vara på papper, det kan vara direkt i telefon. Men jag vill inte ställa den och förresten så kostar vi så här mycket. Utan det ska ju komma från motparten. Ja, och vad liksom tar ni? Och då kan man ju börja snacka. Nej, men alltså, så här brukar jag göra. Om jag pratar med en person och vi har pratat gage, då brukar jag skriva ett mejl efter samtalet. Tackar för den och det här. Stämmer det? Och då är det som sagt ett litet kontrakt också. Genom att det här har vi kommit överens. Stämmer det? Ja, jag tycker ni ska våga. Det är liksom siffror är som bokstäver. Det är bara ut med dem. Ja, det är en sista fråga innan du ska få komma in också. Men tycker du som är på olika mässor, liksom, du är på Jazzhead, du är på Womex, du är på... Är det någon skillnad i de olika musikaliska uttrycken, tycker du? Hur man ska jobba? Processen är densamma. Det handlar om att skapa kontakter. Det är det handlar om. Jag skulle tippa om det är aktuellt redan i stunden med ett projekt och en turné som du ska göra, som är viktigt för dig att få tag i den här personen. Då är ju tajmingen kanske bara igår. Ja, då ringer man direkt. Men är det så att du planerar besöka, säg Tjeckien eller något nästa år, då kan du ju chilla lite. Någon vecka och så vidare. Okej, fråga. Jag vill svara på första. Om jag inte har och vill, då berättar man att nej, men jag vill dit och spela. Men sen man kan ju inte bara leva på ett gig. Man måste ju bygga upp sin turné. Så då börjar man säger stationerad i Malmö. Då kan jag ju ta Hamburg, första stoppet. Så bygger man där och så kör man vidare liksom. Och återhämtning, egentligen borde jag göra som alla de större
agenterna och så vidare, som jag har upptäckt vad de gör. De kommer antingen en vecka innan och så stannar de en vecka efter. Men bara chilla på platserna, ta det väldigt lugnt. Jag har en tid, jag har 2 små barn, så jag har en tid med det. Så jag måste hem. Tack. Bra, Edvin. tack. Tack.